Välkommen till Skatten! Jag heter Sofia. Vad roligt att just du är med. Kanske är det första gången du är med på Skatten, då är du extra välkommen. Eller så har du varit med tidigare. Idag så firar vi andra advent och vi ska få ha en skattensamling tillsammans. Vi ska börja med att tända våra ljus. Gud är en och samtidigt tre. Och nu ska vi få be bönen med våra tre ljus. Så säg efter mig så ber vi tillsammans. Tack Gud, vår pappa, för att du har skapat oss. Tack Jesus, för att du har räddat oss. Tack helige Ande för att du ger oss kraft. Gud, tack att du möter oss i bibelberättelserna. Hjälp oss att lära känna dig bättre. Amen. Ska vi öppna vår skattkista. Det här vi får ledtrådar till dagens bibelberättelse. Är det någon mer än mig som är nyfiken på vad det är? Oh, vi tar och öppnar va? Ska vi se. Oj. Här är en almanacka. Någon som har kryssat jättemånga dagar här. Här var ju november. December, det är kryssat ända till idag. Det är någon som fortfarande väntar på att något ska komma. Jaha, här då? Nej men, oj, oh, kolla! En kungakrona! Vad fin den var! Kanske det handlar om en kung då. En grej till. Titta här. Det var en ängel. Oj, ja, det är verkligen spännande.
Vad kan bibelberättelsen handla om idag? Gud håller hela världen i sin hand och han har skapat jord och himmel. Och Gud älskar alla människor. Och mission, det är att berätta om Guds kärlek och berätta om Jesus som har räddat oss. Och i BIAL, barn i alla länder, så vill vi att alla barn ska få höra om Jesus och få sina rättigheter så att de får ha det bra. Och nu ska vi samla in pengar, en kollekt till BIAL. Kwa majina naitwa Asifiwe Peter Sanga. Jag heter Asifiwe Beatrice Sanga och jag är 12 år gammal och jag har precis gått ut 7:e klass. Och nu går jag ett förberedelseår för högstadiet. Mungu alionitendea ni kwamba kuna wakati niliumwa. Gud svarar på bön och en gång så var jag sjuk. Jag var förkyld och jag hostade. Jag mådde inte alls bra och jag kunde inte leka med mina vänner som vanligt. Och jag bad till Gud, jag som är ditt barn, jag ber att du ska göra mig frisk. Jag ber att du ska göra mig frisk precis som du har gjort andra frisk. Så att jag kan fortsätta och leka med mina kompisar. Och så jag kan fortsätta med mitt liv och gå i skolan. Och Gud svarade mig och jag blev frisk och jag har inte varit sjuk sedan dess. Och Gud har också lovat mig att han ska vara med mig i min skola. Från det att jag började förskolan och till dess att jag blir stor och får jobb. Och även när jag blir en ungdom och när jag blir vuxen. Och när jag blir stor och sen så tills jag dör. Att han har lovat att han ska vara med mig. Och han har lovat att han inte ska lämna mig. Gud har gett mig olika löften och ibland när det blir jobbigt i mitt liv så brukar jag försöka lugna ner mig och så be till Gud. Och då brukar jag bli lugn och jag känner att Gud svarar mig och säger att det här kommer att passera. Det kommer snart att ordna sig och bli som vanligt igen. Till exempel så förra året när jag gick i 7:e klass så skulle vi skriva svåra prov. Och då bad jag till Gud att det skulle gå väldigt bra, att jag skulle få bra resultat. Men sen så gick det inte jättebra. Och då bad jag till Gud. Och Gud, jag upplevde att Gud lugnade mig och sa till mig att nästa gång så kommer det gå ännu bättre. På morgonen innan vi går till skolan så brukar jag be med mina syskon efter att vi har vaknat. På kvällen så brukar vi be tillsammans i min familj och sen så går mina syskon och lägger sig. Och innan jag går och lägger mig så brukar jag be min egen kvällsbön. Och efter att jag bett till Gud på kvällen så går jag också och lägger mig. Nu ska vi in i Bibeln. Och Bibeln är Guds ord. Och där har Gud valt att berätta om vem Gud är och om sin plan. Och Bibeln är som ett bibliotek kan man säga. Där det finns 66 olika böcker. Och det är indelat i, ja, precis, Gamla testamentet och Nya testamentet. Dagens bibelberättelse, den kommer ifrån Lukas evangeliet i början av Nya testamentet. Och Lukas, han berättar särskilt mycket om hur Gud är för alla folk. Och hur Jesus kan vara, ja men, kung för alla folk. Nu får vi nog lyssna och titta på dagens bibelberättelse. I Nasaret bodde en ung flicka som hette Maria. Vet ni, hon var bara 14 år ungefär. Hon var en ganska vanlig flicka och hon älskade Gud.
Hon var förlovad med Josef och skulle snart gifta sig med honom. För på den här tiden gifte man sig ofta när man var ung. Ser ni? Här står hon i sitt hem och bakar bröd. Nu ska ni få höra något väldigt speciellt som hände Maria. En dag skickade Gud ängeln Gabriel till henne. Maria blev förstås väldigt förvånad, för inte hade hon väntat sig få besök av en ängel. Ängeln hälsade på Maria. Var hälsad, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Maria blev rädd, för hon hade aldrig försett någon ängel. Men ängeln sa: Var inte rädd, Maria. Gud är med dig. Ängeln Gabriel sa till Maria: Du ska bli gravid och föda en son och ge honom namnet Jesus. Och han ska vara kung över Israel och regera för evigt. Nu var Maria inte rädd längre, men hon var väldigt förbryllad. Så hon frågade ängeln: Men hur ska det kunna gå till? Jag har ju aldrig haft någon man. Då svarade Gabriel: Helig ande ska komma över dig. Därför ska barnet som föds kallas heligt och Guds son. Ängeln fortsatte att prata med Maria. Din släkting Elisabet, som är gammal, väntar också barn. Hon ska få en son, fast alla trodde att hon inte kunde få barn. För ingenting är omöjligt för Gud. Då svarade Maria: Jag är Guds tjänarinna. Låt det bli med mig som du har sagt. Så lämnade ängeln Gabriel henne. Maria lovprisade och tackade Gud. Tänk att han hade sett lilla henne. Hon var ju verkligen ingen drottning, och ändå ville Gud att hon skulle föda hans son, en kung. Och det blev som han hade sagt. Maria blev gravid. Aha, det var ju ängeln Gabriel som den här stod för. Ja, men den var ju ändå ganska lätt. Och ängeln kom alltså till Maria och berättade att hon skulle få vara en del av Guds plan. För Gud hade lovat att rädda människorna. Och det här är ju för att Jesus skulle bli kung. Det var ju det som ängeln Gabriel berättade för Maria. Han ska vara kung över alla folk. Men alltså, almanackan här då? Är det någon som har någon idé? Åh, just det var ju förstås Marias kalender. Hon håller på att räkna dagarna tills Jesus ska komma. Och det får ju ändå mig att tänka på det här, alltså alla dagar som går. Att det är så lätt att tänka att det är något spännande som händer där framme någon gång efter jag har kryssat alla de här dagarna, till exempel till julafton. Men Jesus, han lovade sina lärjungar, alla de som tror på honom och vill följa honom, att han skulle vara med dem alla dagar. Inte bara den där särskilda dagen då det ska hända något spännande, till exempel julafton eller så. Utan han vill vara nära oss och leva med oss varje dag. Varje dag vi sätter ett kryss så är han med. Steg som du ska ta.
få dagens uppdrag. Och jag har gjort en liten egen almanacka här. Och det är för hela veckans dagar. Och det står, Jesus säger, jag är med er alla dagar. Så när jag gör min veckoplanering, vad som ska hända, någon jag ska träffa eller något möte jag ska vara på, eller du kanske har något som händer i skolan eller så, så när jag skriver upp det så får jag påminnas om att Jesus är med mig alla dagar. Och på hemsidan så kan ni ladda hem en mall för att göra en sån här kalender. Så kan ni sätta upp den där hemma. Och sen har vi också en målarbild. Så kan man få färglägga Maria där hon står och bakar bröd precis innan ängeln kommer. På hemsidan finns det också annat knep och knåp och pyssel som ni kan göra som dagens uppdrag. Nu är vår skattensamling snart slut. Vi ska be bialbönen tillsammans. Gud som alla barn har kär, tänk på den som liten är. Dina barn i alla länder vilar tryggt i dina händer. Du som alla språk förstår, tack att du är Fader vår. Amen. Kom ihåg att Jesus är med dig alla dagar när du är i förskolan, i skolan, bland dina kompisar, på jobbet, så är han med dig och Gud vill bära dig alla dagar. Hej då! Han är den som alltid finns.